Tjena Jimmy. Hallå, hallå. Nu är vi snart färdiga här med steg 3 och Optimum Mind Coach-utbildningen. Just det. Bara ett par ord om din bakgrund. Jag har jobbat som osteopat sedan 22 år. Och ja, jag har jobbat med styrketräning förut och ja, det är det jag håller på med. Ja. Varför valde du att gå den här utbildningen? Ja, därför jag ville komplettera Optimum-träningen. Jag ser att mycket ligger i ja, kroppen och människor som kanske sitter uppe. Här uppe i deras tänkande och det var väldigt intressant att kunna hantera det för dem då och hjälpa dem att ja, komma loss från mönster så egentligen, som finns i tankemönstret. Precis. Mm. Vad har du lärt dig under den här utbildningen som du inte kunde innan? Ja, jag har blivit påminn väldigt mycket om fokuseringen och att mindsetet är väldigt viktigt och att man då kan, att man faktiskt kan programmera sig och programmera andra och hjälpa dem att komma undan från felaktiga tankemönster. Det är det som är största egentligen. Så att. Och vad har du, vad ser du för effekter när vi jobbar med det här med patienter eller kunder? Ja, effekten är mycket avslappning och effekten är mycket ja, framtidstro om man tänker vad jag upplever själv när vi jobbar med oss själva nu här på kursen. Och kunna öppna upp en lugnare harmoni framåt och en stabilitet. Det är det som känns så tryggt och då från den basen så har man en jättefin utveckling då framåt om man vill då som patient oavsett. Ja, precis. Och vad får patienterna för effekter? Effekten blir ju oftast att de blir mycket, mycket lugnare och att de får fokuset i livet på ett annat sätt. Och får oftast, ja, det kan ju vara fysiska problem eller fysiska smärtor som bråkar som kan släppa av lättare eller släpper av sig själv egentligen. Eller rättare sagt av mind. För att det var psykologiskt egentligen, ja, men det har satt sig i kroppen. Det ligger i knoppen, så att säga. Va? Exakt. Amen. Så det är spännande helt enkelt. Ja, det är jättebra. Ja, vad innebär det här nu för din framtida yrkesutövning? Ja, vi utvecklar ju firman då egentligen, företaget, att det kommer att plocka in Optimum-träningen och Optimum Mind framåt på klinikerna vi har då. Så att det finns ingen backning på det, helt klart. Ja, underbart. Mm. Fler sätt att hjälpa folk helt enkelt. Ja, jätteglad för det. Så att. Strålande. Tack för det. Tack för det.